Nu berättar Sanna Lundell sanningen bakom miljonkravet på Persbrandt. Journalisten och bloggaren väckte stor uppmärksamhet i Youtube-programmet Mamma Enough när hon krävde en miljon kronor av sin särbo Mikael Persbrandt om hon skulle gå med på att skaffa ett barn till. Nu berättar Sanna Lundell detaljer om anledningen bakom kravet i podcasten Livshjulet som kommer på onsdag. Hon säger att det största problemet när man får barn är att kvinnor känner sig tvungna att följa normerna och ta ut mammaledighet. Enligt Sanna Lundell är det också en av anledningarna till att hon valt att bo sarbo.